fools fall in love. Why do birds sing so gay? Love is the way to break all day. Why do they fall in love? Why does the rain fall from up above? Why do fools fall in love? Why do they fall in love? Love is a losing game. Love can be a shame. I know I'm a fool, you see. For that fool is me. Tell me why. Oh, why. Tell me why do fools fall in love? Why do birds sing so gay? Love is the way to break up day. Why do they fall in love? Why does the rain fall from above? Why do fools fall in love? Why do they fall in love? Hej på dig och hej på mig. Vad kul att ni är här. Nu ska ni få följa med in i sagans värld. Det börjar med det var en gång. Nu blir det teater och massa sång. Okej, ska ni lyssna då? Ja, vi lyssnar. Tyst i klassen. Ja, kör nu. Ja, kör. Ja, kom igen då. Kör då. Nej, men. Kom igen nu, på riktigt. Hör ni tyst när jag koncentrerar mig? Nej, det gör du ju inte. Kör nu. Ja. Aha, aha, ananas. Aha, aha, ananas. Tar jag glass. Aha, aha, ananas. Nej. Känner du igen den? Vilken var det? Undo, just det. Ananas heter det. Nej, det heter det inte. Får du inte till det du vill, får du inte till det du vill, får du inte till det du vill, vill du få till igen. Får du inte till det du vill, får du inte till det du vill, får du inte till det du vill, vill du få till igen. Får du inte till det du vill, får du inte till det du vill, får du inte till det du vill. Vill du få till?
sån här lokal initiativ och finfina arrangemang är precis det Linköpings kommun behöver, eller egentligen vilken ort som helst i Sverige behöver. Det är så vi utvecklas och det är så vi kommer framåt. Så jag hoppas att den här upplevelseskvällen håller på i minst 8 år till. Eller gärna 80 år till, eller egentligen bara hur länge som helst. Diabetes är ju en märklig sjukdom, den sjukdomen som barn har, vet ni. Därför att vi vet vad som framkallar allergi. Vi vet i stor utsträckning vad som framkallar cancer. Vi vet rätt mycket om alla möjliga sjukdomars orsaker. Men vi vet inte vad det är som gör att barn får typ 1-diabetes. Som diabetes där de blir insulinberoende. Vi tror att det har med virusinfektioner att göra. Och det är mycket forskning kring det. Under senare år så görs det väldigt mycket studier på detta. Man letar virus. Vi har faktiskt i en studie mellan Sverige, Norge, Finland och några andra länder tagit en bit bukspottkörtel på nyinsjuknade vuxna. Tanken var den, tyvärr blev det som man trodde, att det är en ganska farlig åtgärd. Men vi letar efter virus. Och vi letar efter andra faktorer som kan spela roll. Det finns, har funnits misstankar på tidig introduktion av komjölk, och det finns misstankar på gluten, och det finns misstankar när det gäller hygien och så vidare. Men vi vet inte. Det är en gåtfull sjukdom. Tusen små sejler som vi ska betvinga. Då ska vi fredas på Liseberg med Johnny Bill och Tom. De sätter alltid en särskild färg och språket är att det klarar dem. Men jag tycker den här summan är väldigt bra faktiskt. Den är alltså 110 000 kronor. Och jag hoppas och tror verkligen att ni fortsätter att stötta Barndiabetesfonden. För ni hörde vad Johnny sa här förut. Det är väldigt stor betydelse för dem här. Working 9 to 5.